enlighet med våra lagar är det bara den förstfödde som får tävla om den fagra jungfruns hand. Bågskyttar, på era platser! Ja, bågskyttar, på era platser! Och må den lyckosamma pilen nå sitt mål. Så, sätt igång nu! Att han hellre hade kastat stockar. Eller hållit upp broar. Jag tog den! Bra kast. Och vilka tjusiga svallande lockar. Fergus. Vadå? Åh, lilla lamm. Ja, men se så! Fy, pojk! Ja, blivli glida, blivli glida. Skåda så vacker! Ah, det var just snyggt, va? Eller hur? Jag är Merida, och jag ska skjuta för min egen hand! Vad håller du på med? Merida! Fördömda klänning! Merida, sluta! Våga inte skjuta en pil till! Merida, jag förbjuder dig!